Det här var väl gott. Millan, ska du inte äta upp? Har du ringt och berättat för mamma att du kommit fram? Nej, jag ska gå och göra det. Mm, gör det, Millan. Gör det. Jag kan också resa på det, Hans. Jag tänkte prata med Lasse. Vi kan prata medan du dukar av, precis som vi andra. Okay. Oj, herregud, där ser man vem som har suttit. Ja, det är väl inte så farligt. Ska du säga som aldrig har tvättat en duk i hela ditt liv? Jag får i alla fall ta och tvätta upp den. Hur gick det till? Vilket? När Milan blev med barn. Ja, men Hans, då vet man väl hur sånt går till. Han borde du veta vid dina år. Hur gick det till? Jag har inte gjort något. Jag tror det hände i bilen. Har du bil? Nej. Försök inte byta ämne. Vilket ämne? Ämnet är, hur blev Millan med barn? Hur ska jag kunna veta det? Så låter det efteråt. Hör du, det här är ganska allvarligt. Det har du förstått, va? Ja. Ni är bara 15 och så är hon med barn. Just det. Men det är inte jag som är pappan. Försök inte. Jag har ingen bil. Ingenting. Vad har bilen med det här att göra? Ja, han som gjorde det har en stor amerikanare. En stor amerikanare? Så det är alltså inte du? Vi är bara kompisar. Jag följde med henne för att hjälpa henne. Mamma. Mamma. Jag är hos pappa i Sundsvall. Nej, det behöver du inte. Jag ska stanna här. Jag ska få eget rum. TV och telefon. Och så ska pappa köpa en fågel åt mig. Och så ska jag börja skolan i höst. Så slipper jag jobba på den där jävla grisfabriken. Men det ska han visst. Du, han älskar mig. Om det skiter jag i, så kan du älska din gubbe att nu kan han kladda på någon annan.
Hörru, Milan. Vem är pappa till barnet? Det är knappast något barn ännu, va? Nej, det är ju bara ett foster. Ja, ja, ja. Men hon förstår vad jag menar. Han heter Steffe. Jaha, hur kommer det sig att inte han är med här då? Varför har du tagit med Lasse istället? Det är ingen som har tagit med mig någonstans. Jag kom med hit för att jag ville. Ville, vad då ville? Hjälpa Milan att komma hit. Han är ju min kompis. Vad vill du att jag ska göra? Hon vill stanna hos dig. Hon är din dotter. Hans, jag vill prata med dig. Pappa, jag vill stanna hos dig. Han är din pappa ju. Här. Jag vill inte ha henne kvar här en dag till efter imorgon. Du får sätta henne på eftermiddagståget imorgon. Du kan köpa en sån här glas. Men snälla Sonja, vi har inte sett på evigheter. Ja, men jag vill inte ha henne här. Jag vill inte bara köra ut henne. Alltså imorgon så kommer Sibylla till mig. Jag vill inte ha henne här. Dessutom stöttar Lasse med Lisbeth. Och jag gillar inte det. Du skulle kunna komma och titta när jag rider imorgon. Vill du det? Ja, visst. Stör jag? Filtarna ligger där uppe. Du tycker hon är mycket finare än jag, va? Du skulle vilja att jag var som hon. Du är precis som pappa. Jag tycker bättre om henne. Jag är din kompis. Han som slarvar bort dina pengar och skyddar dig från våldtäktsmän.
Säkert. Ja. Tummar upp.